namn är Joakim Boom. Vissa av er känner kanske igen mig sen bodybuilding. Tävlat i minus 80 på SM och lite sånt där. Varit mycket med på bodyforum. Jag har slutat träna bodybuilding på grund av en sjukdom. Säkert en del av er som känner igen varför och hela den här biten. Det jag gör idag är att jag är RKC-instruktör. Det innebär att man är instruktör för hardstyle och vi använder kettlebell som vårt instrument. Detta är en kettlebell. Det är en kula med tandtag i, ett klot. Och den använder man att köra speciella övningar. Och inom hardstyle som jag är utbildad och certifierad utav Pavel Tsatsolini, killen som har tagit det från Ryssland till västvärlden, största organisationen i världen, så kör vi hardstyle, vilket innebär att man spänner hela kroppen och man har avslappning hela kroppen. Det jag kommer att visa här nu, det är lite av hur vi kör. Från uppvärmning till lite träning. Häng med! Uppvärmning. Vi har något som heter joint mobility. Det innebär att man rör lederna för att lederna får ingen ledvätska så vidare att de rörs. Så många är stela i sina leder. Många tror att de ska stretcha, men i själva verket så är det leden som tar ut sig rätt. Så jag ska visa ett par grejer som vi håller på med. Och vi börjar alltid uppifrån. Vi står, rakar ryggen. Vi tänker som vi hade en tråd som går rätt genom ryggraden ner till fötterna. Och upp i huvudet så vi sträcks upp som en gubbe som hänger på en tråd. Och det jag ska göra nu är två stycken enkla rörelser utav ett mönster som vi har. Det är helt enkelt bara att man rör huvudet i sidled. Och då hör man att det knakar. Det som knakar det är bra, för det är liksom vätska som kryper in. Vi kör även i andra leden. Upp och ner. Om man gör denna så är det viktigt att man inte böjer sig framåt när man är rak i ryggen och förlänger nacken. Det är som man drar där. Upp och ner. Vi har även i sidled. När jag började med denna så kunde jag inte röra ett dugg i sidled. Många som jag tränar då kan inte göra det. Men efter ett tag som man gör det så ser man ut som en Shakira som är igång. Och det är helt enkelt att man håller händerna, axlarna nere och rör huvudet i sidled. En bra övning för att mjuka upp nacken. Mycket av detta gör att det försvinner med ont i huvudet, kramp i axlar, eller traps och döj. Vi kör även axlar. Då har vi sådana enkla övningar som vi kallar egyptier. Det är att man vrider, man rullar över axeln samtidigt som du drar isär den, vänder. Eller man gör helt enkelt enkla rörelser som att man händerna vid sidan, axeln in i leden, tummen upp, så långt upp man kan, när man går ner, så går tummen upp. Och då kan man göra bägge hållet, tummen upp och tummen ner. Allting man gör ska man göra likadant på andra sidan, för kroppen är ju delad och används åt alla håll och kanter. Det är viktigt att göra allting lika mycket på gången. Vi säger som så här att du ska göra lika många repetitioner som du är gammal. För ju äldre du blir, ju svårare det blir. Så jag får göra 25 var morgon. Det har vi igenom hela kroppen. Återkom och titta så kan vi lära ut det. Nu ska jag visa en liten uppvärmning som vi gör. För att värma upp höftböjar, axlar och en massa balansmuskler och kropp. Man ställer sig som om man skulle vara en armhävning. Man ska vara brett med benen. Därför så går man ner. Går upp huvudet, ner med höften så man känner höftböjarna. Därifrån så tar man en fot och flyttar över, i detta fall höger fot,
vid höger hand. Man lyfter höger hand, samtidigt som man gör det så får man vänster fot emellan höger fot och vänster arm. Och balansera. Där väcker man upp alla sådana här balansmuskler. Bakom foten. Upp. Och ner. Fram. Mellan. Och upp. Och tillbaka. En bra uppvärmning. Nu tänkte jag att jag skulle visa först klabbel. Klabbel är inte RKC. Utan det är, som jag har blivit utbildad och certifierad för, Scott Sonnen, en amerikan. Och det är för Armax. Jag ska visa ett par övningar som jag tycker är bra för de som har problem med axlar.